Ja, jag heter Johan. Jag tänkte gå igenom geometriprovet som jag hade häromdagen. Det här är version 2. Det finns två olika versioner av det här provet. Och jag tänkte börja med första uppgiften. Och här tänkte jag att man skulle använda Pythagoras sats en del. Vi har jorden som håller på att invaderas av rymdvarelser och överste general Strongarm försvarar Rudbecksskolan. Så har vi rymdskepp som håller på att komma mot Rudbecksskolan här. De bildar en triangel tillsammans på det här viset. Och uppgiften går ut på att räkna ut hur lång omkretsen är på den här triangeln. Och för att räkna ut det så blir vi tvungna att göra lite rätvinkliga trianglar av det här. Typ så här. Så och så kan man göra. Det finns lite olika sätt att göra de här trianglarna på. Vi hade kunnat göra eller göra trianglarna inuti, vända dem inåt istället för utåt. Men det blir lättare så här. När vi väl har det så kan vi då räkna ut hur lång hypotenusan blir i varje triangel här. I den första triangeln här till exempel så har vi vad då? Den är 5 rutor hög, 5 gånger 50 meter är den. Här har vi 2 gånger 50. Och så tar vi då, vi kan få ut, säg att det är x. Får jag skriva här ut någonstans, x kvadrat är lika med 5 gånger 50 i kvadrat plus 2 gånger 50 i kvadrat. Sådär. Kvadrat har vi där. Och det där kan du förmodligen räkna ut själv nu. Vad det blir om du slår på räkningen. Då får du ta roten ur det där till slut då. Och sen gör man likadant med de andra trianglarna här då. Vi har den andra triangeln. Om vi kollar den här så får vi då 100, 200, 300, 450 meter är den här. Och här är en 150 meter. Triangeln här uppe 100 meter. Här har vi 100, 200, 300, 400, 550 meter. Så får vi då räkna hypotenusan från de grejerna. Jag tänker inte räkna mer än så här på den här uppgiften för du klarar säkert att ta resten själv. Det var det. Tack och hej.